Om du skissar din roman i tre bärande handlingar, då vet du att du kommer få till en bra story. Så vad är det då? Det ska vi prata om i det här klippet. Men innan dess, ta och prenumerera så missar du inte några andra klipp. Och framförallt, längst ner i textfältet så kan du klicka på en länk. Då kommer du åt alla avsnitt i den här serien. Nu kör vi! Tre bärande handlingar. När du skissar dramaturgin i din roman så kan du göra på olika sätt. Du kan skissa det som en mosaik där du bara skriver scen för scen, kapitel för kapitel utan att veta hur det hör ihop. Du vet först på slutet kanske och då pusslar du ihop allting. Du kan också skissa en huvudhandling som bär och flera sidohandlingar som löper kort eller längre runt omkring eller utifrån den här huvudhandlingen. Det har vi pratat om förut i den här serien. Du kan också skissa dig som tv-manusförfattare brukar göra med en A, en B och en C-handling. Där A-handlingen är den större handlingen, B är den lite mindre och C är den minsta handlingen. Man kan säga att det här är tre huvudhandlingar men med en hierarki. Du kan också använda dig av, och det är det vi ska prata om idag, tre bärande handlingar där alla tre är lika betydelsefulla. Vad tjänar du på det här då? Ja, du kommer ifrån det här att tänka i vad är viktigt och vad är inte viktigt. Allting är lika viktigt. Så vad är en bärande handling? En bärande handling är något som berör protagonisten. Det är något som berör protagonisten så mycket att protagonisten någon gång kommer att agera. Och det är viktigt att den bärande handlingen hela tiden trappas upp undan för undan. Det sistnämnda är inte minst viktigt. Många romanförfattare glömmer bort att trappa upp det de har etablerat. Till exempel, han är mobbad i skolan och så fortsätter han vara mobbad utan att det händer så mycket mer. Ja, Men är det här en bärande handling, då behöver den handlingen trappas upp. Energin i läsarens ögon måste bli större och större. En bärande handling behöver dock inte se ut som en bärande handling från början i läsarens ögon. Nej, det kan mer se ut som en önskan eller irritation och sen växa. Så vad är då fördelen med att ha tre lika betydelsefulla bärande handlingar? Ja, du kan ju förstås ha färre, inte att rekommendera, men du kan gärna ha fler. Jo, det gör att du får lättare att staka ut en dramaturgisk riktning i din roman. Du vet vart du ska. Du vet vad du har att spela med. Det är de här variablerna jag ska ta och öka energi i undan för undan. Och du kan med fördel, ja jag tycker nästan att du ska göra det, att det måste göra det, att du kombinerar dina bärande handlingar så småningom i romanen. Väver ihop dem. För det gör att de ger energi åt varandra. Och det ger läsaren en belöning. Men nu ska vi ta ett exempel så att du förstår vad jag menar. Det här är tre bärande handlingar, som jag ser det. Jenny har separerat, men hennes ex har kvar sina saker i hennes lägenhet. Jenny är mellanchef på ett stort svenskt företag, men hon trivs inte och i hemlighet så söker hon andra jobb. Jenny är ofta ute på Flashback och skriver under fingerade namn och där händer allt spännande i hennes liv. Nu är din uppgift att försöka kombinera de här tre bärande handlingarna alltså. Här ser du de tre bärande handlingarna som jag precis har pratat om i en fiktiv roman. Den här romanen finns ju naturligtvis inte. Hur kan de vävas ihop så att de blir del av samma roman? Och som extra uppgift kan du få, hur ökar du energin i alla de här tre bärande handlingarna undan för undan? Då har vi pratat om tre bärande handlingar som naturligtvis kan vara fyra eller fem eller ännu fler. Jag tror att det här kommer ge dig mycket. Jag vet att det gav mig väldigt mycket när jag insåg att den författare som jag känner jobbade så här. Lycka till med romanen!